Hej och välkommen till veckans avsnitt av Tre Män Tycker. Jag heter Oskar Broberg. Han bara tar över båda rollerna här. Ja, då var det nej, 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 det är kanske bara att jag spelar en annan samma skådespelare, spelar en annan karaktär kanske. Ah, vilken twist. Vilken twist. Jag är Robin Stegborn Blixt. Och jag är Samuel Paulsson då. Den här veckan så har vi inga filmnyheter, tror jag inte. Nej, vi kör inte på någonting i alla fall. Nej. Om det finns någonting så sparar vi det till nästa vecka. Ja. Och istället kör vi direkt på Mulholland Drive från 2001. Den är regisserad av David Lynch. Och i huvudrollerna så har vi... karaktärer. Från listan. Ja, karaktär. Vi har Naomi Watts som spelar... Betty slash Diane. Och vi har Laura Herring som spelar Rita slash Camilla Rhodes. Sen, lite annat folk, men tror vi nöjer oss där. Så vad tycker vi om Mulholland Drive? Jag tror vi börjar hos Oscar på den här. Det här är en av de filmerna som jag kände hela tiden medan jag såg den, att undrar när den är slut. Är den inte slut snart? Mm. Och så kollar jag och så, åh oh, gud, det är en timme kvar. Och jag bara kände att den liksom, den bara stal min tid. Mm. Och det är 2 timmar och 20 minuter som jag inte får tillbaka. Och... ja, den är jo, lång. Du får faktiskt tillbaka den. Får jag det? Du får extra 2 timmar och 20 minuter på din dag. Ja. Perfekt. Jag får sätta larmet 2 timmar tidigare imorgon, så jag liksom tar i kapp. Ja, i protest. Jag tyckte inte om den här filmen alls. Det var ett par saker, men det kommer väl upp sen. Men nej, inte för mig. All right, Samuel? Jag har aldrig hatat en film så mycket som jag hatar den här filmen. Oj, all right. Jag kan inte komma på någon film jag tyckte så illa om sen. Jag har aldrig känt mig så förolämpad. Sen jag har läst Lindbergs Fröken Julie har jag inte känt mig förolämpad av ett konstverk som jag har känt mig. Ja, det var starka ord. Jag tycker också att den här filmen är usch, urusel. Och absolut inte på det sättet att den här filmen var inte för mig. Utan här tycker jag verkligen att den här filmen är inte bra. Verkligen. Så eftersom Samuel hade så skarpa ammunition där, så kan du få börja gå in på lite detaljer. Jag tror att jag kan börja med att säga att det är sällan jag känner mig så samma gång uttråkad och förskräckt av en film. Jag är som vi vet väldigt känslig mot skräck. Och ja. Sen även, det finns många, många dimensioner av skräck som jag inte står ut med. Men en som verkligen läskig är oberäknelighet. Ja. Och det är precis som det vi pratar om i slutet på Embrace of the Serpent. Oberäkneligheten där gjorde verkligen stort obehag för mig. För vad som helst skulle komma på skärmen. Och då sitter man där och är rädd att något förskräckligt ska dyka upp hela tiden. Och den här filmen börjar med den dummaste jumpscaren jag någonsin sett. Lur. Ja, alltså jag blev helt förskräckt av den. Och så och det är ju inte... Och den andra gången i filmen så återvänder den till riktigt konstiga saker. Till den här oberäkneligheten. Det gör aldrig jumpscares på samma sätt igen. Man väntar sig dock jumpscares hela tiden. Och det är inte en bra sorts suspens. Nej, det är som en förfäran inför det oberäknade. Ja. Och det är samtidigt på grund av att filmen är så abstrakt och icke-linjär och suggestiv, så kände jag en total avsaknad av empati eller intresse inför handlingen och karaktärerna. Och vad som är så frustrerande med det hela, och vad som gör att jag tar så illa upp, är det att det är
Jag förstår detta för att det finns andra människor som tycker om den här filmen. Mm. Men att så mycket tid och energi och komposition in i något som var så tomt och meningslöst. Ja. Det tar jag illa upp liksom. Att, och jag överlag gillar inte abstrakt konst. Och det här skulle jag nog säga är en narrativ abstraktion. Mm. Och jag älskar narrativ. Och abstraktion av narrativ tycker jag är alldeles bedrövligt. Liksom. Eller det är nästan omöjligt att få rätt om man inte heter Terrence Malick och gör Tree of Life. Men det här var bedrövligt helt enkelt. Och jag förstår inte poängen med det här då. Jag förstår inte poängen mot vad filmen syftar mot. Jag förstår inte varför de som älskar sånt här älskar det. Mm. Jag förstår inte helt. Nej, jag skulle gärna höra någon som kan väl liksom föra fram sin åsikt om vad det är som gör den här filmen bra. Jag känner att det här är verkligen ett sånt där fall av någon som inte förstått att konstighet och konstnärlighet är inte samma sak. När filmen liksom bara så här rör till saker och liksom ska få det att vara svårt att förstå och liksom abstrakt som du ser och sådär. Det är ju inte att filmen är smartare. Det är bara att den är rörigare och inte visar dig saker. Som på en fundamental nivå så är den här filmen ett pussel. Mm. Och jag tycker att det är... Jag tycker att det är... Vad ska jag säga? Ja, jag tycker att det är något svinigt att presentera en film. Handlingen i film som ett pussel. Mm. Mm. Och jag kan också känna att det här är inte en film överhuvudtaget. Utan det är en samling scener. Ja. Som där helheten, det finns ingen riktig helhet i det egentligen, utan det är en serie scener eller sketcher. Vissa kan vara lite intressanta, vissa kanske är snygga, men de har väldigt lite med varandra att göra. Alltså så här, jag har fått filmen förklarad för mig efter att jag så här var 17 var det här, så jag har läst på lite. Och tydligen så är ju hela grejen är att de sista typ 10 minuterna vi får, det är det enda som är faktisk verklighet. Så här, sista 10-20 minuter, hur mycket det nu är. Jag misstänker att även om det så finns det folk som skulle tolka det dramatiskt annorlunda. Det här verkar vara en ganska så här allmän accepterad tolkning. Att första biten är den här liksom fantasin och liksom mentala förfallet som huvudkaraktären har liksom försjunkit i. Och liksom distrahera sig själv från skuldkänslor. Alltså, så här är ju själva liksom storylinen egentligen. Den här huvudpersonen Diane har haft ett förhållande med den här Camilla. Och efter att bli dumpad för regissören så anställer hon en hitman. J.J. Abrams med den. Ja, precis. Hon anställer en hitman och... Efter att hon liksom, efter att han har utfört dådet och hon ser den i nyckeln, så drömmer hon. Och hon liksom fantiserar ihop en sån här där hennes liv är mycket bättre och saker går som liksom hennes väg. Och de som hon inte tycker om nu, de får liksom, de får det dåligt istället. Så liksom allting flippas runt till saker som skulle vara mer som hon hade önskat att hennes liv liksom blev när hon kom till Hollywood. Ja. Och då kombinerat med olika drömelement liksom, som den här typiska när man drömmer att saker dyker upp utan anledning. Som vi ser folk från den här festen som hon är på i de verkliga 20 minuterna. De har liksom fått roller och liksom är med och bara gör saker i drömbiten av filmen som är majoriteten. Men är inte hon död? Nej, hon dör efter det. Först kommer hennes dröm. Sen kommer liksom ja, det som sen, kommer innan sen, hennes dröm. Och sen ja, ser man hur hon dör. Och i drömmen så hittar de henne. Ja. Som har tagit sig. Okej. Okay. Mm. Så det är liksom hur den är byggd. Sen är den ju gjord på ett sätt som är så här. Jag tycker inte att det finns någon poäng med det. Det är bara så här, haha.
nu har jag rört till det för att man ska få liksom pussla upp där. Varför fanns det en gubbe bakom drangen som skrämde mig? Det så här, representerade väl hennes liksom skuldkänslor och rädsla och liksom bara något sån här drömelement liksom. Men jag fattar inte, för att det är märkligt, för jag tänker att om det är hennes dröm, borde inte hon vara med i alla scener då? Mm. När det är de här två männen då, när den här jumpscare kommer sen. Ja. Det här bajsmonstret som lurar bakom väggen eller vad det nu är. Varför är inte hon där om det är hennes dröm? Och det... Alltså det finns väl drömmar som är undantag från dig i och för sig. Jo, men jag tycker ju verkligen inte att filmen så här på ett sätt som blir tillfredsställande. Så här, ah, nu förstår jag ju allting kopplade samman. Och egentligen så var det den här cowboysnubben var bara någon som gick förbi. Och sen i hennes så här förvirrade liksom, feberdröm. Så är det han som ligger bakom allting. Ja, men jag tror inte att poängen med filmen är att man ska riktigt pussla ihop det på det sättet. Nej. Utan jag tror att det som finns att gilla i filmen för de som gillar sånt är ju att det är osammanhängande. Ja. Konstiga. Alltså, ja, precis. Konstigheten. Det finns nog två sorters fönster där. De som vill pussla ihop och de som bara så här uppskattar det abstrakta, det röriga liksom att saker. Ja, karaktärer som bara är där för att det är David Lynch-shit. Ja, eller det är som att man läser, det är som man läser fram något relaterbart ur abstraktionen. Och det gör jag tror att det är som fundamentalt i min estetiska doktrin, så jag måste inte mot allting abstrakt, men abstraktion överlag och dekonstruktion, det är ju lite vad som är på G här. Mm. Det är någonting jag tycker så fundamentalt illa om. Men det finns en... Men om vi ska vrida lite på det här. Mm. Jag kan säga att det fanns en grej som jag tyckte om. All right. Och det var egentligen bara en väldigt liten grej. Och det är när de är på föreställningen. Mm. Och kvinnan svimmar. Ja. Men ljudet fortsätter. Mm. Och det tycker jag är konstigt på ett sätt att vara häftigt. Alltså där var ju lite så det skulle vara tänkt som ett klimax som får henne att inse att hon drömmer. Ja. Har jag fått säga så här. Det var det läst att det tolkas så att där liksom kommer klimax surrealismen till sin höjdpunkt. Sen, jag kan känna så här för att alla de här tolkningarna då och sådär. För att Lynch, jag läste någon intervju med honom här och att han är ju väldigt anti tolkningar liksom. Mm. Ja, det märker jag. Han vill ju bara att folk ska liksom uppleva hans filmer och sådär. Mm. Och det tillsammans med en scen där hon frågar om den här blåa nyckeln, så hon frågar vad är den här öppna för någonting. Jag minns inte vem det är hon frågar, men det här är väl någon drömsekvens. Och så den som ger henne nyckeln bara skrattar åt henne. Mm. Liksom hånskrattar, och det är ju, för mig kändes det som att det här är David Lynch som hånskrattar åt dem som kommer och försöker pussla ihop det här liksom, era liksom nötter. Så de två sakerna gör ju att det här filmen är bara ett stort, inte vet jag, ett stort långfinger åt alla som ser filmen egentligen. Ja. Ja, folk som förväntar sig en koherens. Liksom. Mm. Det är liksom massa symbolik och så här samband och grejer som... Ja, men det som symbolik är ju bra när det pekar på något riktigt. Och när inget är riktigt så är det alltid meningslöst. Liksom. Mm. Mm. Alltså jag kan ändå gilla sån här pussla ihop filmer liksom. Men det här känns som det fanns liksom ingen poäng och det fanns ingen story där som men, var intresserad av att pussla ihop. Pussla ihop filmer brukar ju ha något riktigt som de är förankrat. Ja. Men som Memento är ju ett exempel på det. Nu har du väl fortfarande inte sett den. Nej. Mm. Men den går istället i förhållande till det här i hur man liksom i slutet kan pussla ihop saker.
Och så här, och då är det en sån här wow-effekt lite grann. Mm. För att sen, det finns en spännande uppbyggnad till den stunden när man så här kan börja pussla ihop saker. Här är det bara så här, man förstår ingenting. Och det är liksom drömlogik så att saker... tydligen så hade Roger Ebert sagt att det liksom en mästerlig aspekt här var hur det är som en dröm i att så här, meningar avslutas inte och liksom scener avslutas inte. Och på det sättet så är det ju liksom gjort lite som där stream of consciousness i fråga om liksom, hur en dröm skildras och vi uppfattar en dröm. Och det är liksom välgjort i och för sig, men det gör ju inte en tilltalande film. Ja, det är fundamentalt missriktat mål, känner jag. Ja. Jag känner det som jag gillar inte drömmar, riktiga drömmar heller. Att de är meningslösa, för att de inte är riktigt, de är inte tillräckligt förankrade i någonting för att vara riktiga liksom. Jag tycker att det fanns, men det är också att det som filmen saknar liksom en hook. Det finns det som sättet börjar, finns det som man, för att man inte ens förstår vad som händer, även om det skulle sen visa sig att det inte händer på riktigt, så det är som det fångar inget intresse där. Nej, det är det jag känner också, att precis som Oscar sa, man satt och så här, vad är det här? Hur länge ska den hålla på egentligen? Och sen i slutet var det lite så här, aha, det var det här som var sambandet och så här. Men då har väl liksom, då har ju filmen varit tråkig hela filmen. Mm. Sen så känner jag, den här filmen påminner mig lite grann om den här The Neon Demon som kom tidigare i år. Alltså i stämning och i det här att det är ganska abstrakt. Mm. Men den filmen var väldigt snygg. Mm. Den här filmen är ju 90-tals ful. Ja. Det är fula kostymer, det är dåliga kameror, liksom det är liksom suddigt nästan. Och... Det är en sån här glow över hela tiden. Ja. Och jag liksom så att inte ens, den är inte ens trevlig att titta på, utan den är liksom... Nej, jag tyckte inte det. Ja. Har ni sett något annat av David Lynch? Jag har inte det. Det verkar ju vara lite så här. Jag vet inte om det är en acquired taste liksom. Och men, jag verkar gilla Twin Peaks. Något jag läste var att det var tänkt från David Lynchs sida att det här skulle vara en serie. Precis som Twin Peaks. Precis. Och att han så här i klippningen fick göra det till en film. Jaha. Sen kanske så här. Behöver inte vara så här klippt och skuret där liksom, men det var det som var tanken åtminstone. Men det jag har fått höra ute som i Twin Peaks är i alla fall med intrycket att vara något mer grundat i så. Alltså jag tänkte ju så här när jag satt och filmade att det här skulle kunna vara så här ett långt pilotavsnitt till någonting som de ska liksom fortsätta utforska sen. Men när det bara är så lång tid av saker som man inte förstår sig på, för att sen bara vara en kort liten aha. Nej. Det är terrible av mig. Ja. Ja, det är definitivt det terrible för mig. Ja, det är... Jag vill... Ja, precis. Ja. Jag tänker att det är ju en förolämpning mot andra filmer vi har gett terrible. Men... ja. Men det är förolämpning för David Lynch då för. Det finns, jag gjorde en onödigt provokativ post på Facebook om David Lynch. Och just det verkade dyka upp några försvarare. Jag tror att det jag kom fram till att man behövde vara en gudlös kommunist. Just det. Och, nej, men på allvar, jag skulle vilja höra någon så här förklara varför de gillar det här så mycket. Ja. I så fall får ni skicka brev till Robin. Men... ja. Fritt fram. Ja.
Nej, jag vill inte prata om den här filmen mer. Nej. Vi går vidare. Det kändes som en sån här, en formel med bara massa liksom, tomt vakuum. Det är extraordinärt att vi har tre stycken riktigt dåliga filmer på rad. Det är ju riktigt botten grej för oss. Mm. På tal om tre saker på rad. Vänta en sekund. Vilken brygga. Eller hur? Eller hur? Vad sa du nu? På tal om tre saker på rad. Aha, så ska Samuel få ta veckans topp tre-lista. Jaha, okej. Okay. Ja. Veckans topp tre-lista är topp tre bästa bruk av främmande språk. Mm. Och begränsningen är att det ska vara språk som talas i en film som inte är ett primärt språk. Inte det primära språket som filmen gjordes på. Mm. Jopp. Och då kan jag börja med min första, nej, min tredje plats. Jopp. Vilket är Mission Impossible. Nu får ni gissa vilken Mission Impossible. Ghost Protocol, va? Nej, Mission Impossible 5. Ja. Det är Rebecca Ferguson. Jag har inte sett den än, så. Jaha, hon dyker upp i alla fall och pratar på svenska. Mm. Och vad ska man säga, allting i filmen är väldigt mycket som en amerikansk actionfilm. Mm. Och när hon dyker upp och pratar väldigt formell svenska, så blir det en väldigt bra effekt. Och det är liksom kul för att filmen är ju inte gjord för att man ska kunna förstå det hon säger. Och det är inte textat det hon säger, tror jag inte heller. Utan det är bara någonting hon ska prata på något konstigt europeiskt språk. Ah. Och det finns en riktig charm i att kunna höra vad som sägs då. Det känns som att man tjuvnyssar lite. Mm. Verkligen. All right. Mm. Min trea är från en annan Mission Impossible-film som är Ghost Protocol. När det var bara en sån lustig scen där han talar, det är FN, va? Ja, ja, precis. På svenska, han pratar väl om kärnvapen och grejer. Ja, nu. Ja, precis. Jag minns inte så riktigt, men jag minns att jag hade väldigt, väldigt roligt åt det i alla fall. Det använde den sorts intonering som han vore svensk, vad ska jag säga, präst i svenska kyrkan. Ja. Det låter som man håller en predika. Eller hur? Ja, alltså, jag måste säga att min topp tre här, jag hade jättesvårt att hitta grejer till det här. Verkligen. För det finns liksom filmer som är gjorda på andra språk som jag verkligen gillar, men när det skiljer från huvudspråket. Ja. Mm. Jag har typ tagit de tre som jag kunde komma på. Så jag hoppas att ni har lite fler bra exempel. Ja, men det bästa med den, med ditt exempel, är det väl att de avslutar, att han säger typ jämlikhet. Tror jag. Just det. Och det är så himla svenskt så jag dör. Min lista har gjort där liksom det används för ett skämt, att det är kul. Mm. Med liksom språkändringen där. Och min trea är från inledningen av Team America. Mm. Där de är i Frankrike och det är några terrorister som har med sig en väska med en bomb i, och så lyckas Team America både fälla Eiffeltornet och spränga Louvren så här. Och så kommer en av teamet och så säger: "Don't worry, everything is born." I alla fall, det tyckte jag var väldigt kul att han liksom slänger in ett litet franskt ord där och tror att liksom bara, ja, men det är lugnt, det är lugnt. Ja, det är så. Ja, det tilltalar mig. Mm. Ja. Min andra plats är från en film jag inte gillar, men det är en väldigt rolig scen. Den har använts lite skämt. Det är massa repliker som sägs på ett sätt som översätts till "Say with intensity". Mm. Och det är i filmen Lost in Translation. Aha. Som är en amerikansk film där Bill Murray ska spela in en reklam för whisky. Mm. Och där den japanska regissören på reklamen ropar en massa instruktioner.
Ja, väldigt, väldigt intensivt. Och tydligen, jag har läst en översättning på det han faktiskt säger. Och det är ett väldigt långvindat sätt att säga say it with intensity. Tolken säger det är ett väldigt roligt skämt i alla fall. Ja. Tolken så säger väldigt lite ifrån väldigt mycket ord. Min andra plats. Jag är så här osäker på när den räknas, men jag har skrivit alviskan i Lord of the Rings. Som så här lyckas ganska bra med att liksom ge det här lite övernaturliga, lite så här lite nästan sakrala liksom. I språket liksom uttrycker det något sånt där, något annan världsligt. Men jag tycker det funkar bra. Ja. Min nummer två är från Ocean's Eleven. Där de ju har en liten kines som heter Jen som ska vara med. Och han är liksom den akrobatiska av dem som ska göra det inbrottet. Och så håller de på liksom att beskriva hur omöjligt det är att bryta sig in i det här MGM Grand. Eller vad det heter, något av de stora kasinorna där i Las Vegas. Och så mitt i allting så börjar han prata på kinesiska helt lustigt liksom, och bara gestikulera med liksom händerna och peka och liksom så. Och så säger Brad Pitts karaktär bara nej, vi kan inte gräva oss in. Och det blir ett väldigt bra skämt så här, för att han kan kinesiska och sen så tas det aldrig upp i resten av filmen så här. Det jag gillar det. Det är lite stereotypt, men det funkar bra. Jag gillar den här filmen. Jag tycker väldigt mycket om den filmen. Det är mycket bättre film än Mulholland Drive. Ja. Men det är som att säga att det liksom finns bättre presidentkandidater än Donald Trump. Lite grann. Det är ingen större prestation. Jag hade självbara ögat Donald Trump över David Lynch. Oj, det är så illa. All right, Samuel. Första platser. Min första plats. Det är från en film som utspelar sig på ett väldigt främmande och konstigt språk. Där det dyker upp en karaktär som pratar svenska, som ingen kommenterar på att han pratar svenska och alla beter sig som att de förstår vad han säger. Och han pratar den mest strålande, underbara svenskan. Och det är på ett oerhört högtidligt sätt som passar filmen oerhört väl. Och det är ju allt vad Lorenz Löwenhjelm säger i Corbetts film. Ah, just det. Det tänkte jag inte ens på. Den är bra. För att den är lite för närliggande för att så här, Ja, men grejen är ju också att danskan som filmen utspelar sig på, det är ju säga. Känns så främmande liksom. Ja. Det är så att danska känns främmande. Och det är så, jag älskar så mycket allt Lorenz Löwenhjelm säger. Och han säger det på så fantastisk, högtidlig svenska liksom. Han är bäst. Sannoliken. Har du sett den annan, Oskar? Nej. Ja, men nej. Fortfarande inte. Då går vi snabbt vidare på den annan skamliga stund. Ja, vi får göra det. Jag straffar dig att du måste se Mulholland Drive igen. Min första plats kommer från en fransk film där de pratar svenska. Och filmen är Delicacy, eller Delikatessen tror jag den heter på franska. Och det är bara så här, huvudpersonen där som är svensk. Han har ett tillfälle när han bara pratar med sina föräldrar. Och de bara så här, hur är det med dig? Och äter du ordentligt? Och liksom så här, bara ha lite sånt impromptuprat med morsan och farsan. Och det är så här, jättekonstigt att höra. Jag förstår inte kontexten. Nej, alltså. Är huvudpersonen svensk? Vad sa du? Huvudpersonen är svensk. Ja, huvudpersonen är svensk. Men han pratar ju franska under majoriteten av filmen. Okay. Och sen liksom så här. Man vet ju att han är svensk redan innan. Men plötsligt en bit in där så har han bara så här en liten stund när han pratade svenska med sina föräldrar.
Jag pratar svenska med mina föräldrar ibland. Ja. Det är något jag har gemensamt med den karaktären. Ja, det är en bra början. En sån här helt okej film. Den var inte jättefantastisk, men den får en rekommendation i alla fall. Ja. Som min första plats så är det i Inglourious Basterds. Där, ja, jag har tappat namnet på dem, men där de ska prata italienska. Det är väl framåt slutet där och helt värdelös på italienska. Och det blir så himla kul när man blir konfronterad av, vad heter han, Landa. Den här Hans nazist, Landa. Ja, som kan liksom nästan perfekt italienska så här, och ja, börja fråga bara, åh, men var i Italien ska man åka för att få liksom den bästa pizzan eller någonting så här. Arrivederci. Ja, det är himla bra ja. Användning av just den humor där. Det är väldigt roligt. Ja. Men jag tror att det är bra att någon av oss har ett bra val här, Oscar. För att Inglourious Basterds, den hänger ju så mycket av den hänger ju på språkbruk. Mm. På så många olika språk. Franska och italienska och tyska. Och att den har ju korrekt språkbruk där passande liksom. Mm. Ja, tysken hade man ju verkligen kunnat ta där. Det är ju en väldigt intensiv scen där i tavernan. Den scenen, det jag alltid gillade mest. Vi pratar om Inglourious Basterds nu. Vi gör en recension av den, tycker jag. Jag känner att det är där Tarantinos karriär spårar ut. Ungefär 2/3 genom filmen. Det är slutet av den filmen. Jag tycker väldigt mycket om början på den filmen. I det franska bondhuset. Mm. Det är en riktigt bra scen som känns väldigt Tarantino. Och jag gillar en del av våldet i mitten av filmen. Och tavernascenen är häftig. Men sen när de är i biografen tycker jag att det som det når punkten där hans våld går över styr, så är det inte roligt längre. Liksom. Mm. Det är som bara våld för vålds skull. Liksom. Det ligger något idag. Tappar fattningen där, hans karriär. Mm. Mm. Men jag måste bara lägga upp min favoritanvändning av ett annat språk, fast det här var från en tv-serie så jag kunde inte ta det. Mm. Okay. Men det är ju så vi säger, vad heter han nu då? Ernst Hugo i Riket. Och han säger där, Danmark, utskitet av kalk och vatten, här Sverige, hugget i granit. Det är en fantastisk scen. Han står och blickar ut över Barsebäck. Från den danska sidan. Ja. Dansk jävlar! Ja, det är så roligt. Men på tal om språk, främmande språk i tv-serier, finns ju den fantastiska repliken hur den går på ryska, men där Elisabeth säger kom hem på ryska till Philip. Ut på första säsongen av The Americans. Mm. Du hade sett det nu? Nej. Nej, inte hela. Också. Du har glömt bort att se den. Eviga besvikelse. Det är, ja. Vi får vi går vidare. Ja, okay. Fast först så måste jag bara ta den första delen av citatet. När han står och tittar på Barsebäck, ja. Så säger han: tack, ni svenska vakttorn, med plutonium tvingar vi dansken på knä. Ja, men så blev det. Ja, men han är så härlig, Ernst Hugo, alltså. Ja, men det låter riktigt bra. Ja, så är det. Men nästa vecka så ska vi ta topp 3 regissörer. Okay. Som vi då, som är aktiva idag. Intressant. Är det topp 3 regissörer som är bra idag? Som du personligen tycker är, det här är de 3 bästa regissörerna som är verksamma. All right.
Okej. Okay. Mm. David Lynch, David Lynch, David Lynch. Dylan, Dylan, Dylan. Och film. Jag, när vi började se, när jag började se Mulholland Drive och jag kom till den första dumma jumpscaren, stängde av den och så började jag se en annan film istället. Mm. Och jag blev verkligen helt överväldigad av den här filmen. Så vi ska se The Lives of Others. Right. Okej. Okay. Och lära oss om kommunismens glada dagar. Vilket år är den ifrån? Vet du då? Jag tror att det är 10-årsjubileum. Jag tror att det är en 2006-film. Ja, det stämmer. Nu när jag kollade upp det. Mm. Den är... det är en film. All right. Så du kan konstatera redan i förväg att vi kommer bryta våran rad av dåliga filmer. Jag skulle hoppas det. Det kan ju hända att ni brister i omdöme, men vem vet. Det har ju hänt innan. Ja, det har det sannoliken hänt, vill jag minnas. Enligt dig i alla fall. Nej. Nej. Hashtag Samuel tycker. Nej, nu ska jag nog ta en lång varm dusch. Skrubba bort den här Mulholland Drive-upplevelsen. Ja, det... Jag förstår, varför Kanye West cashar sin bil på Mulholland Drive? Som man sjunger i låten. Ja, nej, det här no. Se inte Mulholland Drive. Det är min rekommendation till dig, lyssnare. Ära lyssnare. Det är om man är masochist. Så skulle man kunna liksom, om man tycker om att bli förolämpad så, ja. Jag vill minna, om du jag tycker vill... om när någon ger dig långfingret. Jag vill påminna publiken att det var Robin som tvingade om att se filmen, inte jag. Kunde man annars trott? Ja. All right, till nästa vecka. Ha det bra. Ha det gott.